Hejsan kompisar! Ja, vet ni var vi är nu? Nej, det vet ni inte. Vi har landat i Portugal. Och här ska vi fara och besöka vingårdar. Och då har jag min kompis Henry här som ska hjälpa till, som är expert och fixar och grejer. Så vi ska fixa något riktigt gott. Som ni också kanske får smaka på sen. Portugal, lite rödvin. Lite god mat. Åh, härligt, härligt. Jag tror att det här kommer att bli kanonbra. Ja, bra. Och sedan har vi också Ville, men han står på andra sidan kameran. Så han kommer också vara med. Så att ni får hänga med oss här nu i Portugal. Och vi ska hitta på massa bus och äta gott och dricka gott och ha bara mysigt. Ja, då har vi fått hyrbilen nu. Och nu är vi på väg till ett ställe som heter Abuguaria. Var det rätt här nu? Det blev helt rätt. Det blev det. Uff, första satt jag där på. Ja, det är inte lätt namn. Men dit är vi på väg nu. Så nu styr vi kosan. Vad var det? 2 timmar? 2 timmar. Ja, med den farten du kör, Henry, så ja, jag tror lugnt en timme. Ja, vi får se. Över Europa. Längsta bro här som vi ska. Får man stanna på den här, tror ni? Nej. Det får man inte, nej. Det tror jag nog inte. Vasco da Gama. Ja. Är det så den heter? Den heter så. Så, Vasco da Gama. Ja. Det ser ju ståtlig ut. Ser lite mysigt ut. Så det här ska vi bo här i natt. Och sen är det ju alla de här små gatorna liksom. Det är ju helg idag. Det är Maria som träffar Josef första dejten. De hade. Det är ju det här som jag tycker också är charmigt. Att sitta där rörren. Här ska vi bo i natt. Som är. Här kan man, där kan man ju hänga någonting fint om man vill. Och sen är det ju olika här ute, det är ju ett apelsinträd. Ja, nu ser de ju vackra ut. Jag vet inte om man får plock då. Kanske det sen när det blir mörkt. Här är en scen och som jag förstod då så får vem som helst gå upp och sjunga på den här scenen. Och jag tänkte faktiskt att om man skulle dra kanske en liten Emma Nomine, någon där. Nej, jag vågar inte. Jag är lite feg, men då skulle det vara så. Dans. Ja, som är så. Kan jag komma med och hjälpa där? Så. Det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Men lite lustigt att vanligtvis om man tänker på centrum av en by så har man någon sån här torg eller någonting annat där man gör handel. Mm. Men här är bara för att en scen där vi skulle kunna träffa och sjunga. Mm. Mm. Och det var, hon berättade att de sjöng på något speciellt sätt. Ja, det var någonting som vi ska skripa lite senare. Och kommersial. Det är ett köpcentrum. Är det ett köpcentrum? Det tror du det är öppet? Ska vi kolla. Ja, cirka butiker som finns. Hon sa, trevligt att se oss. Och länge sedan sist. Ja, nu ska vi in och käka lite middag. Med de som ska liksom producera vinet. Som vi har tänkt oss. Så idag ska vi lära känna dem lite som tillverkar det. Ägaren och de som jobbar med det. Så det ska bli riktigt spännande. Och de ska bjuda på någonting speciellt. Och det ska ju också bli roligt att se.
Ja, häng med helt enkelt så går vi in. Lerkrukor. Some of them are 2000 liters, some others have only 500. We have different sizes and different years. Some of them are more than 200 years. 200 years, yeah. Okay. Like that one from 18th century. That is the old way to make the wine. The Roman made the wine 2000 years ago in Portugal in that amphora, that vessels. They put the grapes over there. And we believe that they drank very good wine in Portugal. And here we have some white wines, red wines. We have a kind of the best grapes of the region. Så det här är ju liksom som man pratar nu om naturviner och den biten. Och det var precis som man gjorde förr då. Ja, nu ska jag hämta vin. Vi hade ju master här som först visade mig. Så nu ska jag upp för den här stegen. Och han sa att man ska passa sig för att man trillar i lite. För det är lite halvt jobbigt. Ska du ha en sån här hemma? Sån här. Tänk om man ska ha en sån här. There is the goal. Den är riktigt full med liksom grejer. Det är ju... Och se färgen. Beror på att man har skalen med där också i det här. Fick jag lära mig. Thank you. Thank you. Tack, tack, tack. Thank you. And that one's for you? Yes. The rest is for you. Cheers. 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 Yeah. That's more like cheers. Yeah. Yeah, this is only a short-term wine, 4 months. So this yellow, it's a smooth yellow. It's being, it will be darker. Okay? Oh, okay. With the time, it will be darker until it became almost orange. Second filter. Second. And limping side breaker. Comes out clean. Like Rison. Det är som efter a few minutes. Ska man säga lite tjockare grön. Det här är andra filtreringen. Först går det igenom skalen. Och sen gjorde man som man visade där. Så gjorde man med själva här halmen och den andra filtreringen. Man lägger det i det här hålet. Kom igen och titta. På den där. Så man släpper ut liksom. Här inne är det skal i botten. Och sen så sätter man i den där. Den här, förstår jag. Så sätter man in det här med gräs in där. Och så kommer vinet ut där. Jag kan också göra det smigus. And then he's gonna make the migas, which is this dish here. Vamos pôr azeite. Olive oil. Use here. Agora vamos. O pão tem que ser cortado muito fininho. Very thin. Aí vamos. Intressant. Nu är det olivolja i botten som är också gjord här utanför precis. Sen är det brödet och då är det viktigt att brödet ska vara riktigt tunt skuret. Och sen har man bara byggt brödet runt. Och sedan så kommer det säkert kanske salt. Nej, så var det salt. Och pannan har inte tvättats på 60 år. Sen vatten. Och det är säkert för att det ska bli mjukt. No fire. Den ska inte i ugnen utan den ska på elden. Så nu ska man steka den. Vi kan add olive oil and more salt. Nu ska han steka den så att man får in smaken och allting i det här. Det här kommer nog bli riktigt bra. Och jag tycker att det är så härligt också alla som är här, jobbar i köket och fixar också. Därför, nu kommer han in hit och de står och jobbar och har gäster i salen. Mm.
How would you do top? Och som de förklarar här så ska allt det här bli liksom i som smulorsen. Det som är så coolt också, att det här är ju vinmakaren som står och lagar mat här och visar en riktigt traditionell måltid. Här ser ni, trycker sönder den också. Påminner lite om lite fattiga riddare som inte är söta. Det är mycket. Här har vi nu fina grejerna. Brödpajen som är. Fantastiska korvar de har. Den är köttig av med mycket fränt. God morgon, håmenta. Ja, nu har man ju sovit gott också. Var ju på en fantastisk restaurang. Det var som man var inne hos själva vinfamiljen. Hade jätteskojigt. Det var en fantastisk upplevelse. Och nu ska det bli lite kaffe och sen ska det bli full fart igen. Häng med! Så, nu är man tillbaks till dockhusets serviser här. Se vad gulliga små kaffekoppar här. Va? Nu är vi på väg till själva vingården som ni ser här. Så är det ju vinrallgård hur mycket som helst. Och nu närmar vi oss att ni sitter. Välkommen till Abbegaria. Ja, Abbegaria. Men jäklar vad snyggt! Vitt och vilka torn! Det här är den historiska vingården Abbegaria. Så det som är kvar är förstås de här själva fälten med vinrankor. Så det är härifrån man fortsättningsvis förstås odlar vin och plocka druvorna och det där. Men själva vad man gör och framställer vin ser inte idag här. Utan det är dit vi ska sen lite senare. Men det är ändå roligt att man tar hand om det. För det gör man ju här. Liksom. Man ser alltid så här vackert gjort. De ska lite sakta men säkert börja ta lite gäster. Så de ska renovera några rum här. Så man kan övernatta här. Kanske äta en bit frukost. Och så där lite smått att komma igång med. Man har ju egentligen bra utsikt över hela. Ja, men om vi går mot hitåt. Vad är skillnaden på olika typer av vingårdar. Så det här är ganska typiskt ställe egentligen. Vi kunde vara nu i Bordeaux eller i Valpolicella där det är ungefär likadant så där liksom geografiskt. Det finns lite såna små kullor och så där. Och då kan man alltid tänka sig så här generellt sett. Om vi tittar nu, vad skulle det kunna vara? Vad säger du, hur långt är det dit till det här lilla inget? 200-300. No. Låt oss säga att det är 300 no. meter. Så man kan grovt säga, du ser var den här svackan går, ungefär no. halvvägs. Så alltid den här övre delen av sån här vingård som upplevs vara bättre. För att man vill ju göra så att vattnet rinner bort. Det ska inte vara allt för liksom fuktigt. Så då upplever man alltid att liksom det är alltid den här övre delen som i alla vinre ju upplevs vara alltid lite bättre. Bättre. Ja. För de får kämpa lite mer, eller? Ja, det är just det där med kämpande. Så det är ju det som är så jätteviktigt. När man tittar så det första som jag brukar alltid titta är liksom, man tittar på jordmån. Att vad är det för typ av jordmån? Vad är det som den består av? Som här ser du så det är lera med någon typ av sten. Vad är det för typ av jordmån? Att är det fattigt? Är det liksom bördigt? Hur är det? Om du jämför det här med åkrar på Åland. Så inte skulle man nog kunna kanske odla vete här inte. Nej. Det är ju det som är skillnaden när vi tittar på alla de här ågorna. Så ofta är det ju så att vinrankor är på såna ställen där man egentligen kan inte odla någonting annat. Och det som du berättade igår så det är ju viktigt just det här med vinet också. Att man vill ha rötterna ner. Precis. Man vill inte ha ytliga. Utan Precis. Man vill ha smakerna, mineralerna och det som finns i liksom långt ner. En vinranka, så den slutar aldrig att jobba neråt.
Så att rötterna de blir bara djupare och djupare och djupare. Och därför upplevs, säger man, att ju äldre vinrankorna är, så desto bättre druvorna ger. Men vanligtvis på sån här så ska jag säga att få mycket druvklossar, så det är inte det som är problemet. Utan här brukar man göra så att man gör så kallad green harvest. Så att man plockar bort, låt oss säga, kanske en 30% av själva druvklossar. Sen när de är riktigt små. Men tänk vilket jobb att gå då och sortera ut på alla. Och det är ju det som, det är väldigt mycket manuellt arbete. Här har man liksom gett lite vatten också. Ja, bevattning så att man kan justera för att så vad sa de igår? Rekordet var här 47 grader. Ja. Det är ju som en svensk bastu det. Ja. Ni som har badat i en svensk bastu 47 grader. tänk det har man ute. Mm. Och sen som du ser så alla är ju klippta lika. Mm. Så det är ju alltid någon som måste göra det. Utan det här ska göras. Ja, det ska göras. Det är väl någonting för dig. Framme och nu ska vi börja lite provsmaka. Och nu är jag glad att jag har Henry med mig som vet. Jag tycker ju om goda saker och dricker, men jag har lite svårt att kanske liksom hitta de här rätta sakerna. Så det här ska bli jätteskoj. Ja, okej. Okay. Nu står vi här med massa viner och sånt. Hur går det här till? Nu ska vi börja prova oss fram för att hitta det rätta receptet för vinet. Så då har vi tänkt, okej, vad är det för mat som vi ska tänka servera till det här vinet? Ja, precis. Och då har jag varit i kontakt med vinmakaren börja med. Så det finns en liten beskrivning vad jag tycker och hur det ska kunna smaka. Och då har han förberett oss två olika varianter som vi ska prova. Mm. Så att vi ska få själva smaken. Okej, är det här något som vi tycker att ska passa för det? Just den finländska smaken. Och det sättet som vi brukar tillreda. Och det är så att nu ska vi smaka. Uff, spännande! Innan man provar vin. På regler. Vi spottar alltid. Mm. Utan det så är det inte proffsigt vinprovande. Ofta har man gjort så att här, om man tänker ordningen, så ofta om vi ska prova alla de här igenom, vilket som vi kan göra, men kanske vi inte behöver göra det just nu, men då börjar man från lättare till lite kraftigare, ja, stilmässigt. Det som vi kunde göra det är att vi öppnar munnen med några viner. Mm. Vi kan köra med lite vitt, vi kan prova först det här röda, men vi kan sen prova med lite vita. Så att vi öppnar munnen. Det är ändå liksom vinet rätt så syrligt, så det blir som en attack i munnen. Så att man vill gärna prova ett par viner innan man går till det här, till de viner som vi ska sen verkligen välja. Mm. Kom ihåg, viktigt när det ska proffsigt spotta.
nu har vi kommit fram till någonting här. Vi har imponerat, bara säga. Jag bara säger att jag är imponerad. Tänk vad man får lära sig. Snart är jag vinexpert. Ja, och sen är det ju super, super, super. Thank you. I have no idea what you are saying. Men jag tycker att vi har hittat jättebra vin. Jag är otroligt nöjd. Och ni kommer också ha möjlighet sen att just smaka på det här och då förstår ni. Och då kan ni se tillbaka till det här när vi har suttit här nu och tagit fram det här. Nu ska vi ner i källaren. No. No. Nu ska vi källa. Och då tar man glasen med sig. Ja. Och här är ju en viktig sak då, att man tvättar ju aldrig glasen med vatten. Utan man tar lite vin och sen så sköljer man det. Sånt har jag fått lära mig idag. Det är ju helt fantastiskt. You're gonna taste some white wine, a younger one? Yeah, younger one. Nu är det ett vitt vin som är ofiltrerat. Det är direkt ifrån tanken. Jättegott. Men det är ju, nu är det grumligt. Det måste ju filtreras. Sonia. Och det måste man, för annars blir det med fällningar. Och fällningarna gör ju att smaken blir ju kanske inte samma. Så varför man filtrerar är ju när man är nöjd, så filtrerar man det, för då är det liksom, då kan det inte hända så mycket mer med det. En bra kompis. Här är den bästa. Han kan laga mat. Han bara steker och så lagar han också fantastiska viner. Det är ju bra. Thank you. Moreto? Yeah. It's Moreto, it's the grape that is extinct. And the only one producers are right now, it's us only. Okay. It's the grape that resists very well to the hot summers, poor soil, and have natural flavors, and is the one that you really like it in the Giuseppe Terra clay wine that you tasted yesterday. So it's the signature of Giuseppe Terra, for sure. Nu är vi på väg och ska egentligen besöka de här lite äldre vinplantagerna helt enkelt. Men det jag tyckte, det de berättade, så tyckte jag var ganska unikt. Hela den här byn och alla här i närområdet, så de jobbar 95% av alla som bor här jobbar i själva den här vinproduktionen. Nu har vi kommit till en riktigt gamla vinodling. Moreto, uttalar jag säkert fel, som är här. Och här gör man ju, det här har de ju för tradition. Här kanske man får, på hela den här så kanske man får 1000 kilo druvor. Och på de här stora gårdarna och så här, liksom det som man gör mera, odlar mera, så är det 10 000. Så att det är ju liksom 10 gånger mindre man får ut av druvorna här. Och det här liksom är hantverk. Det är ju ingen vattning, ingenting sånt. Det är ju en helt annan jordmån. Ja, det blir ju ett mycket speciellt vin när man använder sådana här druvor. Att man vill ju bevara det gamla. Att istället för att, här kunde man också göra så att man plockar upp rankorna, planterar nytt, men då tappar man en del av historien. Så här betalar man ungefär 3 gånger mera för ett kilo druvor än vad man skulle göra någon annanstans. Mm. Bara för att kunna behålla det. Och de pratar ju mycket om tradition och det de försöker liksom. Och det är ju det som är roligt, att man håller fast vid den också. Absolut. Att man känner det även i smaken. Så hela det här vingården ser som organisk vingård, fast det är inte certifierad. Och det är ju det som många vinmakare gör, att de gör ett organiskt vin
men söker inte certifiering för det. För att det kostar pengar helt enkelt. Ja, nu har man det ju bra. Nu har man ju ätit och druckit gott här och det kommer bli riktigt bra vin. Men nu är det bara en sak då. Nu har jag ganska enkelt sitter här bredvid, men att vi har ganska tajt nu då till flyget. Men de sa ju att vi skulle kunna komma tillbaks dit om vi missar flyget. Så att jag känner väl att ja, om vi missar det så missar vi det. Nu är vi på flygplatsen och nu har vi avverkat Portugal. Och det måste jag bara säga tack. Det här har ju varit helt super. Det var mycket man fått vara med om. Verkligen, jag tycker att det har varit väldigt intensivt 24 timmar som vi har upplevt här. Jag har ju varit här förut, så dels känner jag till de här ställena och dels känner jag till Vina, men att det har varit så mycket mera än vad jag någonsin har kunnat tänka mig. Det blev ju liksom helt perfekt, ska jag säga. Vinet gott, det kommer ni också känna sen att det kommer att vara klockrent. Nej, det var super. Och vilket gäng! Som tog emot oss med öppna armar och liksom vi har ätit gott och fått smaka på massa grejer och sett och lärt. Det är ju så att det känns som att man har blivit en del av en jättestor familj. Alla förberedelser de har gjort för oss. Allt de som har visat. Ställen som vi har kommit till, man aldrig kunnat komma utan deras hjälp. Det var fantastiskt. Och det känns skönt också, då vet man att det produceras på ett bra sätt. De gör det otroligt gott. Det är en härlig familj. Så det kan bara bli bra då. Ja, så hade vi i Portugal. Så nu är det bara... Far iväg igen.